Bandet. Tack. På en tågstation i Uppsala står den unge Lasse och väntar på tåget till Råneby, men kanske främst på sin Maja som han länge drömt om att komma närmare. Maja, min Maja. Oh, Maja, min Maja. Maja, min Maja. Min bitska lilla piraja. Nej, fan. Det blir inget bra. Oh. Maja, du som alltid har varit min finaste vän. Jag har någonting jag vill säga till dig. Och jag hoppas att även du har det på känn. Vi har varit vänner länge. Fångat bovar, räddat stan. Det jag vill säga till dig är, fan! Jag törs inte. Det är den fegaste lort som gått på denna planet. Medan Maja, oh, hon är modig, stark och superhet. Oh, hur ska jag någonsin kunna förändra denna skevhet? Jag vet. Kanske om jag ger henne något av mina osända kärleksbrev. Tillsammans med en blomma och lite choklad. Jag skulle väl göra henne glad. Brevet jag håller. Det kanske är det sista jag skriver. Jag tar hon ej min hand, mitt hjärtas lust hon fördriver. Vem är jag utan Maja, hennes leende, hennes iver? Jag svär, utan Maja. Jag från Eddas bonken kliver. Nu måste jag sluta övertänka. Det spelar ingen roll hur mycket eller lite jag kan bänka. Det viktigaste är att jag kan ge henne en glädje och behag som hon förtjänar. Sen skulle det inte skada om att jag åtminstone då och då går och tränar. Nej, men vad fan. Men det är mitt jag och mitt ord som måste övertyga. Nu är det slut med att dalta, nu är det slut med att smyga. För när Maja kommer, då ska jag säga som det verkligen är. Att jag är... Hej Lasse! Hej Maja, vad kul att se dig. Vad kul det ska bli att komma iväg och skriva reportage. Jag har packat penna, papper, böcker och förstoringsglas. Ja, du förklarar din stora bagage. Ja. Oh, har du några uppslag om Rånaligan än? Jag har hört att de ska vara fler än en, men färre än fem. Jag har hört att de ska vara tre. Ett mastermind och två riktiga klåpare. Ja, påminner mig om gamla tider. Tänk så långt vi har kommit ändå. Ja. Vi har upplevt en hel del, vi två. Ja, varit vänner i vått och torrt, ända sedan vi var små. Och det ska alltid, alltid, alltid vara så. Armar och en randig kind. Träffa dig på skogården, min vän. Hade ramlat ner från träd igen. Jag spionerade på läraren. Sen dess var vi oskiljbara. Inget kunde stoppa oss. Vi löste brott och fångade in bovar med vår detektivbyrå. Det var du och jag i staden där vi växte upp och så. Lasse, tänk vad tiden går. För det var du och jag, rädda våran stad dag efter dag. Vi har löst många mysterier i en stad vi sällan ser nu mer. Flyttade bort från Vallebyen, vi skulle
skulle plugga och så kom vi hit. Valborgs kaos och restegasker. Plugget fick nu konkurrens. Men vad går upp mot brottsbekämpningsstudier? Snart så är vi deckarbrott. För det var du och jag i den lilla staden där vi ofta hjälpte den. Detta zoo. Ni förstår, det var länge sedan jag var i Uppsala sist. Domkyrkan renoveras. På vägen hit blev jag nästan påkörd av en cyklist. Ja, mycket har förändrats. Men servicen, ja, den är fortfarande usel, visst. Absolut. Och vi kan hjälpa dig med väskorna. Vi ska ändå ditåt. Så. Ja, håll Molly. Nej, oh. Håll Molly. Men vem är du? Ja, en kvinna i sina absolut bästa år. Och ni kan kalla mig Agata. Skicklig på att skriva, men duktigare på att prata. Men mig brukar man allt nya förresten. Det var ett skämt. Vi kan göra ett undantag. Men varför tant till Ronneby denna förmiddag? Jag kan inte fråga. Jag söker inspiration för mitt magnum opus. Om min genialitet med skrivmaskiner råder stor konsensus. Som en ryss till beluga kaviar dras jag dit oreda råder. Det är där jag bäst får utlopp för min kreativa åder. Därför har jag rest jorden runt. Svett Paris, Rom, Nilen och Aten. Men nu får vi skynda oss, jag vill inte vara sen. Oj, oj, oj. Jävla väskor. Jönsson, inte Jonsson. Ja, just det. Ja, i alla fall bättre än det där. Sittkram! Nej, men varför är ni där borta? Varför är du där borta? Snälla någon, kom hit med er! Nu? Kom hit med er! Kom hit nu! Nu? Ja, nu! Det är kväll. Ja, jag ska ikväll, med snabba ryck! Helvete! Ja. Det är lite högt där. Går det
första ska det ske, på det andra ska det ske, på det sjätte. Men det är jävla idiot! Helvete! Oj, vad mycket människor. Är det någon som har en öl? Ja, där! Ska inte öla en ny pannskalle. Jag har en plan. Lysande, Sickan. Charles Ingvar. Ja. Allt är tajmat och klart in i minsta detalj. Så sabba inget nu. Så var börjar vi någonstans? Något av pappskalle! Kolla en rosa elefant! Där! Ja. Ja. Hur ni tog mig lite. Så, ja, varsågod. En annan del av tågstationen har tre tungviktare inom svensk brottsbekämpning samlats. Anledningen till denna sammankomst är den brottsvåg som sköljt genom Ronneby på sista tiden. Martin Bäck, polismästare i staden, har desperat försökt bekämpa brottsligheten i flera månader utan framgång. Som en sista utväg har han bett om assistans från sin gamla kollega och värstingsnuten Gunvald Larsson samt den allt mer mossiga kriminologen Leif G.V. Persson. Det ska snart ge sig iväg, men först och främst kaffe. Ja, jag vill börja med att tacka er, mina herrar, för att ni har tagit er hit. Ja, jag börjar möjligtvis bli lite för gammal för denna skit. Ja, att du börjar bli för gammal, det är ingen som tvivlar på. Men klok i att ringa mig, det var du. Jag ska se till och banka era tjuvar, både gula och blå, va? Nej, Ronnebypolisen, de behöver lite tuffingar som mig att se upp till. Ja. Ert utbud, jag har blivit allt klenare och klenare. Ja, alla sett det bra förutom de dåliga. Ja. Och det där Gunvald sa, det hör till det senare. Nej. Här krävs lite mer stil och finess. Det är därför jag är fallets S. Ska jag påminna GB om vem av oss som på senare tid blivit mest folkkär? Att lämna veckans brott för att sälja blaskigt rödvin, det gick ju sig så där, va? Ja, jo, men... Ja, men nu lugna er nu, mina herrar. Så, sitt. Det finns goda skäl till varför ni båda är här. Gunvald, när det kommer till fältarbete, ja, då finns det ingen som trummar fram erkännanden som du. Ja, okej. Ja, du är ju här ännu. Ja, men även om du inte har stått i rampljuset på det senaste så är jag säker på att du kommer bidra till brottsbekämpningen i stan. Ja, minst sagt. Jag har nämligen utarbetat ut en ordentlig plan. Genomför vi den? Så kommer inte någon av Ronnebys boar gå fri. Alla mina år av kunskap och erfarenhet har kulminerat i detta. Vattentät strategi. Fantastiskt! Ja, får se denna strategi då. Ja, nu får vi be Gunvald
att vara något mer diskret. Han är lite publik, ser jag också. Vi kan hålla en hemlighet, va? Ja. Ja. Ja, bra. Okej. Den här lite närmare gräva. Den här planen är ovärderlig och presenteras inte förrän vi är framme. Jag har den till och med transporterad i ett kassaskåp. Signerat Franz Jäger för största möjliga säkerhet. Men det är ju utmärkt. Ja, utmärkt, gamle vän. Ja, äldre. Mogne. Ja. Utmärkt, mogne vän. Tillsammans. Ja, då kommer vi klara det här. Snabbt, smidigt och smärtfritt. Ja, det har jag på känn. För brott funkar bra med ditt, men jag kommer göra som jag vill. Jag är så glad att se att ni är med på hur detta ska gå till. Det har blivit too much för en gammal man, men jag tror på det upplägg. Jag har en plan, oh, ho, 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 ho. Ja, ja, och med den tar vi dem, oh, ho, ho, ho. Har det kallt. Jag är här och klar, stans bästa kommissar, och visst, du får hänga med. Men killa, nu får ni lägga ni. Vi behövs ju alla tre. Okej då, chefen. Jag har en plan, oh, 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 oh. Ja, ja, och med den tar vi dem, oh, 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 oh. Ni kommer märka att jag snabbt råder bot på detta stora. Ja, och med den tar vi dem, ho, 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 ho. Vi kommer märka att jag snabbt råder bort på detta stora hot. Åh, fantastiskt! Men hörni, alles klar, herr kommissar? Back! Back! Ja, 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 ja. Jag har en
kaffe på tåget? Ja, ditt kaffe, jag tror det tog slut va? Ja, det gjorde det. Ja, jag skulle vilja ha haft lite, men... Ja, vi drack upp det. Ja, ja det sorry. Gjorde ni. Ja. Ja, snabba ryck nu. Tåget mot Råneby avgår strax. Ja, sådär grabbar. Då var det dags. På tåget finns det mer tid att snacka. Nu ska jag med någon räkmacka också. Hitåt. Hitåt. Ja, självklart. Men inte koll på grejerna. Ja. Vi ses på tåget va? Ja. Jag kommer sakna dig med. Ja, ah, du där. Ta och lasta på kassaskåpet här va. Gör på momangen så. Ska vi se. Så dricks jag dig en femma. För ditt besvär. Men hur är det, Lasse? Du verkar mer nervös nu än vad du brukar vara. Ser du inte fram emot att få lösa mysterier och kanske uppleva lite fara? Ja. Men det finns en sak som jag måste säga innan vi kommer fram. Någonting som jag har velat berätta länge, men jag har hindrats av min skam. Åh, snälla, du måste låta mig få berätta. Vi kommer dela upp vårt liv i ett för och efter detta. Snälla, du måste låta mig få berätta. Du måste få höra, Maja. Ja, det var... Oj, vad fint. Men självklart skulle något komma och förstöra. Lasse, ser du inte vilka det är? Polismästare Bäck, hunken Gunvald och den gamla räven GV. Och de är säkert på väg till Råneby för att bekämpa brottsligheten. Vilken chans för oss och vårt reportage. Jag måste ta den här möjligheten. Vi måste ta den här möjligheten. Jag frågar om en intervju. Nej, de vill säkert inte bli störda. Men, jo, jag gör det nu. Ja, då ska vi se. Tre kaffe och en reksmörgås. Jajamän. Ja, det killar jag, vet du. Var det bra så? Ja, tack. Ja, i närmare eftertanke. Och en noggrann överläggning, va? Så har jag bestämt mig för att vi tar två. Ja. Yes. Okej. Ursäkta! Hej! Hej!
Hej. Hej. Är det ni som är ansvariga för att bekämpa rånehärvan i Råneby? Jo. Ja, ja, det stämmer för det. Jag och Lasse här, vi studerar kriminologi i Uppsala och vi håller på att skriva ett reportage om detta episka huvudbry. Och jag skulle vilja bara fråga om det skulle vara möjligt att få en intervju med er legender inom den ädla konsten att bekämpa brott. Självklart, självklart. Jag kommer personligen att ta mig an ärendet och bekämpa brottsligheten med farten av ett pistolskott. Oh! Wow! Ja, när Beck och jo, det är Gunvald är i farten, då ser man verkligen resultat. Ja, visst är grabbarna duktiga, va? Men ibland blir det lite för mycket struntprat. Ni känner ju säkert till mig och mina meriter förstås. Det är därför polismästaren här har bett mig att ansluta till denna strid. Ja, såklart. Du är ju GV, ja, som var med i Veckans brott ett tag. Men det var lite före vår tid. Nej, men hörni, jag är med GV. Jag förtjänar mer aktning än så. Jag må vara lite avdankad nu, men han har ett sinne för brott som få. Och när det kommer till hans expertis inom mordvapen och dylikt, ja, den är svår att slå. Ja, men jag har ju en bok av dig, kom jag på. Ja, men så bra. Känns det bättre då? Ja. Ja, bra. Och så sympatiska som ni verkar, så ja, jag tycker att ni förtjänar en intervju. Oh. Så, sätt er ner, vet jag. Oh, tack, tack. Oh. Nej, men jag ska sitta på den sidan. Maja! Gunnald, hej. Och så blir det lite lugnt med överdrifter. Ja. Maja! Ja, jo, det kommer jo, kaffe. Jo, ja, tack. Hörru, kyparen! Jag är lite törstig. Kan man få sen hadiraja, man tror? Men vad håller du på med, din knöl? Jag är ju bara törstig och vill ha en öl. Nej, pappskalle! Ragnar! Du vet väl att jag inte är någon riktig servitör. Oavsett kan du inte gå bli full mitt i kuppen, va? Som en riktig amatör. Jag bad faktiskt snällt. Så du behöver inte få ett så tråkigt humör. Pappskalle. Ta det lugnt nu, mina herrar. Ja. När allt är över kan du köpa så mycket smycken till din Doris och öl till dig själv som du vill. Men nu kräver jag fokus. Ungdomarna verkar ha distraherat poliserna. Så vi smiter undan och går igenom planen en gång till. Som ni vet så har jag en plan. Allt är tajmat klart in i minsta detalj. Men först behöver jag en kuban. Jajamensan. Det är som vanligt, vet du. Lysande. Som ni vet så har våra kupper i Råneby varit en stor succé. Men herrarna vid bordet där borta har samlats för att sätta stopp på vår rånturné. Poliserna tror visst att de är klyftiga. Och det ryktas om att GV har utarbetat en avancerad och topphemlig operation. Vi ska stoppa dem redan innan de hinner skrida till verket. Det är syftet med hela vår aktion. Med hjälp av Vanhedens förvånansvärt effektiva skärm och skådespelarsätt har första delen av vår plan flyttit på lekande lätt. Äsch, säkert. Det kirrar jag, vet du. Man har ju sina sätt.
Charles Ingvar. Däremot påbörjas nu de mer komplexa stegen 2 och 3. Dessa är avgörande. Så vi måste se till att följande ska ske. Harry och jag ser till att stoppa tåget för att köpa oss mer tid. Men liten smäll. Pang! Vilket även gör att fokus för poliserna blir denna plötsliga skräll. Steg 3 inleds exakt då. Distraherade märker de inte vad vi lägger klona på. Innehållet i kassaskåpet signerat Frans Jäger. Ni skulle bara veta hur mycket den rackan väger. Och för att lyckas med den här utmärkta manöver är det viktigt att vi har allt som vi behöver. Ja, Harry. Ja. Är allt med? Ja, här ska du se. Dåliga kvalitet med skatter. Ja. Dynamit. Gosedjur. Och hammare. Ja, de är med. Stetoskop. Rep. Även det. Paraply. Golfklubba. Och tupé. Av bästa kvalitet. Magnet. Vägskylt. Hängare. Oh, fast den är lite sned. Ja. Var är den? Ja. Du håller koll på folket. Ja. Ja. Och se till att ingen lämnar denna kupé. Nej. Harry. Du tar väskan. Och så går vi upp på taket och fram till vagn 1. Taket? Nej, det här känns inte riktigt rätt. Nej, men ryck upp det nu, Harry. Det kommer gå lekande lätt. Tänk om jag trampar snett. Nej, men var inte så pessimistisk nu. Vad är det för tankesätt? En öl borde jag i så fall få dricka innan. I alla fall en skvätt. Ja, vi har ett toppen upplägg. Så sluta med allt prall. Stanna istället upp och grubbla. Vore det inte gott med öl? Så säg mig, blir det en ölvänner? Kanske 2 ölvänner lindrar den skräck jag känner. Ge mig jag menar dem, någon öl, kanske 2. Blir ju bättre då, väntat och längtat tåligt. Allt blir dåligt utan öl. Klunk, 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 klunk. Ja, det blir pilsnerbärs. Utan ölen blir dock kvällen bara torr och ohållbar. Men vi har ju kvar att fixa och ta 4-5. Nej, det är aldrig för tidigt för den första snickaren. Nej, nu kommer vi fokusera, inte dalta mera. Nu det i halsen brinner, ge mig öl. Jag säger något, låt mig
svalkar strupen. Jag var bättre supen. Du är ju helt galen, följer planen utan öl. Länge och hållt oss i vårt skit. Vi kan fira mer och den vitsen när stålar trillar in. Men hörni, jag är törstig nu. Törstig som en nu. Nu får du ta och vänta. Ge mig öl. En öl, vi måste ju skynda. Ibland får man synda. Vi har ej tid att spilla. Det blir illa utan öl. Halleluja! Härligt att vi är i högvarv. Vore bra och varva ner. Alkoholen börjar locka med sin skärm allt mer och mer. Vi har ju planerat varendaste detalj. Varför inte hälla ner en liten pilsner i mitt svalg? Säg mig, blir det en ölvänner? Kanske två ölvänner? Din brallepress vi känner, ge oss öl. Vi menar dem. Kanske två, blir ju bättre då. Onödig stress, var löjlig, alltid möjligt. Men om öl blir inte bra, roligt ska man ha. Blir det tråk, blir det råk. En liten, nej. Alkoholfri, nej. Nej. En kall och stor stark öl. En bubbel, nej. Nej. En porter. Nej. En vanlig jäkla. Det är du som blir det enda vänner. Kanske två vänner. Lilla ögonbräst vi känner. Ge oss öl. Någon kanske två. Blir ju bättre då. Då att grann och gräll. Lugnare. Lugnare. Bara vi fått i oss några öl. På tiden. Låten man väntar på sin räkmacka alldeles för länge. Det är nästan kriminellt. Och du beställde den åt mig också, vad snäll. Nej, du. Hade du velat ha en egen skulle du ha sagt till. Om det är något jag vet så är att man måste agera för att få det man vill. Men är det verkligen så nyttigt att du äter två? Liksom vi börjar, du blir lite gammal och grå och då är det viktigt att tänka på kosten och så. Till skillnad från dig så får min ålder mig i alla fall inte att ge upp. Jag har inte gett upp. Nu har tjuvar härjar i stan och du kallar in en expertgrupp. Ja, vadå då? Nog för att jag är bra på det jag gör, va? Men muskelpaketet som aldrig hållit i en bok. Är du dessutom en amatör? Jag har full tillit till Gunvald. Han må vara lite direkt i sitt sätt, men han saknar varken driv eller vett. Lite vett, kanske? Men Leif, är det inte dags att du börjar acceptera att andra kommer ta din plats en dag?
Ja, men det bästa vi kan göra är att lära de unga av vad vi kan. Ja, så tänker jag. Så när du försvinner sen, så tar Gunvald över efter dig. Ja, det är tanken och det känns faktiskt helt okej. Så hårt som han jobbar så förtjänar han lite bättre tider och bättre betalt. Men att du ska äta två av dem där känns rent brutalt. Och dessutom har ditt smaskande väckt min aptit. Ja, bara för att jag tycker synd om dig så kan du väl få en bit. Smakar ändå inte som den ska, va? Vanligtvis är ju räkmackor någonting som förgyller min resa. Men detta är ju knappt ens halvbra. Gitarr, spela på den varje dag. Nu ska vi stämma den också, va? Det var länge sedan jag spelar med en sån här, va? Ska man blåsa där, eller? Nej. Ja, det får gå som det går. Jag ber om ursäkt i förväg. Ja, då kör vi här då. Om du vill ha något så får du då ta sig vad du vill. Nej, inget gratis kan du här få. Det är så det ligger till. Nej, inget gratis kan du här få. Så ta det du vill. Ja. Detta koncept har jag bevis på. Och lite vin därtill. Men räkmacka, sätt dig och njut. Det är en smaskig rätt. Passa på innan livet tar slut. Räkor och bröd gör dig mätt. Det är små ting som betyder mest, som de små räkorna. Så ta för dig av det som är bäst. Njuter som jag, va? Men vad fan, detta smakar ju skit. Räkorna luktar död. Kan knappt få i mig en endaste bit av denna skymf till bröd. Ja, det var bättre förr. Kunde man förvänta sig en räkmacka av yppersta kvalitet, va? Ja, nu måste man ju ha kräft för att få i sig dem. Ja, nej. Det påminner om ett fall jag hade. Jag tror det var 40 år sedan, va? Åren började bara gå längre och längre, va? Det var ju en snubbe. Vad hette han igen? Palme kanske han hette, va? Jag visste inte vad som hände med grabben. Det är ett fall som fortfarande ger mig mardrömmar, va? Jag minns att det var någonting inblandat där som jag aldrig fattat. Någonting med en räka. Eller två. Ja. Jag börjar humra och tänka på vad som kan ha hänt. Han var ju sås i för sig. Sås. Nej. Ja, jag har inte sett den där Netflix-serien, va? Så jag vet ju inte vad som har hänt. Men jag hoppas jag får en liten cameo om de ska göra säsong två. Jag vet ju inte hur det går. Men om ni frågar mig, ja, då är det ju så att det bästa svaret finns inom dig själv. Så sök svaret inom dig själv. Det är ju typ det Karin brukar säga till mig också. Ja, nej. Jag har ju märkt att jag har tappat bort det nu.
så jag ska skala ner på det här talet. Ja, men då kör vi här då. Nu kommer den. Jag har en rund och maskulin figur. Jag vet hur man lever rätt. Lyssna på mig så vet ni sen hur man lever på bästa sätt. Efter mat och smaskigt vin, då tar man sig en lur. Det är en rit som är så fin. Det kallar jag din kultur. Ja. Så mycket. Jag kan knappt tro att du har tagit ur i allt i ett enda stycke. Nej, det är knappt själv jag kan tro att jag är en dödlig man. Det är få som är så skarpa som jag och kan det jag kan, va? Jag ska berätta för dig. När jag ensam arresterade 15 beväpnade rånare i ett hus som brann. Hemskt gärna. Säkert. Det måste kännas jobbigt att din flickvän kommer så bra överens med en riktig kara. Nej då, jag och Maja, vi är inte ett par. Men man blir ju allt bra av det, för vad har han som inte jag har? Ja, det kan jag berätta. Ja, självsäkerhet. Muskler, men jag har ju visst muskler. En manlig röst också. Oh yeah. I själva verket så vill jag faktiskt inte ha din röst. Jo, men du vet. En man som honom dras man till när man vill ha lite kul någon dag. Ja, men i längden är det pojken med stort hjärta som tjejer vill ha. Ja. Någon som är snäll och ödmjuk. Fast han får också gärna ha en stor. Vilken jävla smäll! Vilken smäll! Gnistor! Boom! Och vad du skrek, Sikta! Den där explosionen kunde kosta mig livet! Ta det lugnt, Sikta! När man hanterar sprängmedel kan man aldrig ta något för givet. Tåget har ju stannat och det är väl ändå huvudsaken. Stannat! Ja, där satte du allt fingret på själva haken. Det finns ju inget lok kvar! Men Sickan, du sa... Charles Ingvar! Jag vill inte höra ditt svar! Vi skulle skapa en distraktion. Varken mer eller mindre. Ditt agerande har ju underminerat hela vår aktion. Du behöver inte bli så arg, Sickan. Jag vill ju bara hjälpa till. Gud, håll käften, ditt sprängkåta lipsilre. Kommer någon? Var?
helvete! Hela jävla loket är ju jämnat med marken! Hur fan gick det till? Ja, vi kan i alla fall konstatera att tåget står still. Men vem var det som körde egentligen? Ja, det var ju jag som körde. Ja, det där, nu tror jag att du har slagit i huvudet både en och två gånger här, konduktör! Ja, fast idag har vi personalbrist, vet du, så då blir det så här vi gör. SJ, lagom seriöst. Ja, men tillbaks till det viktiga. Sabotörerna kan ju inte ha hunnit långt. Dags för skallgång. Precis vad jag tänkte. Jag har bevispåsar med mig, alltid redo. Wow, det är nog vitt i den här, jag vet inte. Åh, nej, satan. Det var vänster ficka. Jag ska ha den här i höger fickan. Bevispåsar. Ja. Och det viktigaste. Minitång. Nej, hörni, var inte redan väl. Men, vi kan vänta lite. På en gång. Men, helvete. Wow! Är inte detta en grej? Nej. Nej, nej. Men... Alla tittar här, alla tittar här. Ingenting här, ingenting här. Da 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 da. Är inte läge? Nej. Ja, nej, nej. Fan. Aj, aj, aj. Vad är det nu då? Min fot, jag tror det är alldeles paj. Vad gör du? Oh, den ser okej ut. Jag tror bara att du är skraj. Brottsplats. Nej, men vad håller du på med? Vi har inte tid för sån formalia. Vi måste kolla om han har puls. Vänta. Jag tar hand om det här, polis. Civilister! Stopp! Stanna där! Nej! Åh, herregud, vad har jag gjort? Gjort för att förtjäna en sån hemsk tågfärd! Vad är det som pågår? Är vi redan framme? Men sitt inte bara där! Leif Gustav Willy Persson! Det har skett ett mord här! Mitt framför dina egna ögon! Men ställ dig upp din gamla gubbstrutt och var lite hjälpsam! Ett mord? Det var då fasligt intressant. I vanliga fall, ja. Men inte när det gäller en kollega. Skriker du på mig för? Se och Becka sluta dega. Men GV, för fan! Jaha. Där är han, min son. Ett ytterst udda och upprörande mord. Tänk att någon ger sig på en polisman. Ja, och en sån snäll och gammal, men vis och vek, men jordnära man som han. Va? Ja, snarare före detta jordnära, eller hur? Nej, too soon. Men tänk om det är så det hänger ihop. Någon vill inte ha er i Råneby. Och därför håller på att förstöra. Men det är ju där vi vill göra, Sickan. Psst, de kan höra. Våra vittnen, de är i alla fall inte vidare starka.
Två veklingar som svimmar. Och GD, du satt fan och snarka. Ja. Fickan, tänk om de vet att det var vi. Charles, Ingvar och Harry, håll mun. Du väcker snart mitt raseri. Men uslingen är ibland oss. Jag känner stanken av illdåd. Och förresten finns inget sätt att komma härifrån. Sickan, Sickan, Sickan! Charles Ingvar Jönsson! Jönsson? Som i ligan? Men då är ju ni ökända tjuvar! Nej då, nej flicka lilla, nu har du nog några lösa skruvar. Ja, fast så som du tillhörde den där räkmackan, va? Jobbar du säkert inte för SJ? Mm. Och vilket jävla skitsnack om personalbrist! Ni har mördat och saboterat mitt under näsan på oss! Fy! Men i lagens namn är ni nu fast. Ja, er inkompetens blev ert fall. Och nu får ni stå i ett kast. Och så fruktansvärt! Ja, fast borde vi inte ta en gravöl och för en avlidne, va? Och fira att mördaren är fast. Vore inte det hedervärt? Det vore kanske inte alldeles fel att försöka distrahera oss från allt otäckt. Är klart som fan vi ska skåla för fångsten, va? Ja, och även utav respekt. Massa brott ändå, inte så här det skulle gå. Något för vårt slit. Jag vill frossa och snart är vi alla mätta. Du fick vi lösa brotten då, för alltid vänder just vid två. Så ska vi fira, musen är ju fast. Det här. Så jag håller fanan högt och jag vill skåla för Bäck. Vilken kollega, tur att jag inte fega. Så ska vi fira, så ska vi fira. Huset är ju fast, fram med punch och soppa.
Vad har hänt? Vad kommer att ske? Är båda veteranerna inom brottsbekämpning döda? Kommer Lasse äntligen få gulla med Maja? Kommer Maja äntligen få gulla med Gunvald? Vad är Agatas grej egentligen? Har Jönssonligan spexat klart? Allt detta och mycket mer i akt 2 av Lasse Maja och Yxmorsmysteriet på Ronneby Expressen. Nu tar vi 20 minuters paus. Sitter ni bekvämt i era stolar och har ni fått i er en styrketår i pausen? Det lär ni nämligen behöva. För håll i er nu. Nu börjar akt 2. Situationen blir allt värre här. Det är verkligen tur att jag är här i denna nöd. Maja, hur är det med gubben? Är han död? Nej, nej, men han är illa däran och han ser väldigt risig ut. Ja, det gjorde han i och för sig redan förut. Ja, men nu är risigheten akut. Någon har försökt förgifta GV, men han verkar ha en lever av stål. Ja, med tanke på att han har överlevt på en diet av blaskigt rödvin och räkmackor så finns det nog inget han inte tål. Vilken förjävlig bedrift. Först spränger de satans illbattingar mot lok. Och så smugglar de in gift. Ja, denna förbannade liga. Jag ska ge dem att tiga. Stopp! Det gör de ju visserligen redan. Om Jönssonliga redan var ju hopbuntade innan vår avskedsuppé. Vem lyckades då smuggla in giftet i GV? Ja, det förstås. Men det skulle ju betyda att mördaren är någon av oss. Mm. Va? Nej. Lilla vän, städas folk som vi. Vem skulle mördaren vara? Tro mig, skenet kan bedra. Men vi har ju de här. Men Gunvald, vi vet att de är tjuvar och sabotörer, men gift. Känns inte det lite för elegant för såna amatörer? Och dessutom, som Lasse sa, så var de ju redan ihopbundna och kunde inte komma loss. Jag har det. Jag vet vem mördaren är. Mördaren är en av oss! Då måste vi få fram nya bevis. Ja, någonstans måste mördaren lämna spår efter sig, förhoppningsvis. Ungdomar, lämna detta till min expertis. Jag har ett spårsinne som en blodhund. Och jag är klok som en sax. Så att alldeles strax är saken klar, va? Ja, men vore det inte bättre om vi letar tillsammans, typ i par? Precis vad jag tänkte. Jo, vi måste hålla ögonen på varandra. Ingen får lämnas ensam och fort ska det gå. Jag och Maja, vi letar här. Och ta med er ligan och leta i vagnen där borta, ni två. Förtjusande! Okej, jag antar det. Thank you.
Ni har varit stygga pojkar, men nu har ni chansen att ställa allt till rätta. Ja, precis så. Vi vet att ni sprängde loket, men mördare lös. Behöver vi all hjälp vi kan få. Så det är bäst för er att ni samarbetar och berättar för oss precis det vi vill veta. Mm, grr. Det visste alls lite klös i det också. Ja, och då så ut med språket! Va? Ja, men då. Ja. Då så, ut med språket. Vi har ingenting att säga. Nej, blåmesar snackar inte vi med, vet du. Vi har varit med i matchen länge och ett litet förhör ska vi nog greja. Ojo, jag har nog ett och annat knep som kan få er att tala. Något som skulle få varje man att känna sig frälst. En öl! För en öl berättar jag vad som helst. Ah, fan, Harry! Vi har ju lite av en situation här. Grabbar, det finns ju en massa öl där. Men Harry, håll truten. Det är ditt fel att vi har hamnat i denna misär. Sickan, sluta vara så arg. Jag är skakad efter att vi hade ihjäl den där karln. Så det var ni som mördade Bäck? Ja. Stackaren. Han dog väl av skräck? Nej, pappskalle! Han var ju spetsad på väggen och vi var alla utanför. Detta var då mycket konstigt förhör. Ja, men det vi kan ju bara... Va? Så ni menar att det inte var min explosion som gjorde att han hamnade på spetsen? Har du några som helst hästar hemma eller är du helt från vettet? Det där var bland det dummaste jag har hört. Det enda vi har gjort oss skyldiga till är att loket är förstört. Killar, det här måste vi väl ändå fira? Åh, du skulle bara våga föreslå en bira! Fira? Här finns det verkligen ingen tid för fest. Allting har bara blivit ren pest. Trots att ni gett oss en massa information som vi behöver så finns det ingenting som löser vår situation. Vi sitter fast på ett tåg med en mördare som går lös. Maja, hon är ute och letar spår med någon upplåst machoknös. Vi sitter verkligen i skiten! Lilla gubben. Lasse, Lasse, liten, hitten. Är det verkligen mordet som gör att skon klämmer? Jag tror nämligen att det är något annat som gör att du känner som du känner. Åh, gata, du läser mig som en öppen bok. Äsch, bara en av mina många talanger. Snygg, ödmjuk och klok. Med mera förstås, men nog om mig. Nu fokuserar vi på Maja och vad som tynger dig. Maja, Abiraja! Aja baja! Här har du, med denna blir det lättare att prata. Men det är sluta. Men det är inte alkohol jag behöver nu, Agata. Jag är olyckligt kär. Medan Maja är iväg med någon annan så är jag här. Jag är inte vilken annan som helst heller. Nej, en erfaren polisman som är ögongodis lika så. Men är han verkligen att lita på? Men hur menar du? Gulletus, tänk efter nu lite. Vi har just konstaterat att ligan inte ligger bakom morden. Ja, jag vet att de är tjuvar, men trots det tror jag att vi kan ta dem på orden. Så varken de, du eller Maja utgör något riktigt hot. Åh, Gunvald däremot! Men Gunvald var ju Bäcks sekundant. Ja, precis! Och vi vet mycket väl att han kan vara en illkombatant. Vem vet? Kanske kan han till och med tänka sig att gå över. Med en polismästarlön och medias uppmärksamhet skulle han få njuta av livet som nyrik. Min älskade är i fara. Men vad kan lilla jag göra åt det? Vilken romantisk kliché. Skulle hellre dö än att se henne i fara när jag kunde göra något för att rädda henne från det där polisskämtet. Jag vet att hon är den starka av oss två, men ändå.
måste hitta mod för våran skull. Jag känner mig inspirerad. Jag har hamnat här. Ja, fast du vet om andra något om vem jag är. Nej, jag kräver mer. För jag ger långt mer än någon ser. Var kreativ, men bara inom ramen för din givna roll. Och en hysterisk tant, ja? Hon förväntas hålla sig på sin kant. Men jag är en kvinna, författarinna, har rätt att bli sedd och hörd. Gör karriär i denna misär. We live in a rich man's world. Jag vill känna mig starkare. Att leta ledtrådar. Men om man inte hittar någonting så är det så trist. Äsch, tappa inte hoppet nu. Enligt min gedigna erfarenhet så hittar man alltid det man letar efter där man söker sist. Jo visst. Ja, såklart. Det är så häftigt att få jobba med ett riktigt fullblodsproffs. Ja, det är bara att se och lära. Att få arbeta med mig, det är sannoliken en stor ära. Ja, men se till att leta i hörnet där borta, riktigt ordentligt. Ja. Satan. Jag är här borta, finns tyvärr inget Satan. Väsentligt. Nej. Nej, men se till att leta lite mera. Jag ska luta mig tillbaka och fundera. Ah, ja. Oj. Lite kladdigt. Oh. Det påminner om någonting. Hårgel, nej. Ja, det där mordvapnet är i alla fall klappat och klart. Ja, fast kanske inte helt uppenbart. Jag menar, för att genomborra någon med en ljusstake så krävs en oerhörd kraft. Nästan omöjligt utan ett tillhygge av något slag, som en hammare eller något annat tungt på skaft.
Alltså när du säger det så där, jag fattar inte varför mördaren inte bara använder den här. Gunvald! Du är ett geni! Vet du vad det här innebär? Nej, eller ja, självklart. Men sammanfattar du så att jag vet att du har förstått. Okej. Brandyxan är den felande länken i detta brott. Mördaren utnyttjade tumultet från explosionen för att ge sig på Bäck. Som försvarade sig med staken. Men mot brandyxans kraft hade han inte en chans. Den stackars kraken. Med ett välriktat hugg så trycktes ljusstaken rakt in i hans bröst. Wow! Jag menar, oj, aj. Ja, men ja, för vår stackars polismästare så är ju ja, den där insikten. Ja, det är en klen tröst, va? Och jag ska nita den där mördaren om det så är det sista jag gör. Ja, vi kanske ska lösa mysteriet innan någon mer dör. Ja. Nu måste vi koppla mordvapnet till en specifik person. Åh, det står någonting i min lärobok. En riktigt bra instruktion. Böcker? Ja, bok! Perfekt. Här, jag hittar. Nej, vänta, det var inte den. Vänta. Jo, ge mig någon bok nu. Här. Mordvapen! Och nej, men vänta, du kladdar. Perfekt, perfekt. Åh, jättebra. Tack. Så. Min bok! Strunt i sånt strunt. Den är säkert skriven av någon gammal tok ändå. Men den var inte skriven av vilken gammal tok som helst. Den var skriven av GV. Va? Hon var säkert mycket värd nu när vi inte kan prata med honom. Det var säkert hans stora expertis som oroade mördaren och gjorde att han nästan omkom. Nej, men du. Skit i den här mossiga gubben. Tänk, du har fått hjälpa mig att lösa något sånt här komplext. Men jag kom på det. Vi frågar Lasse om han har med sig sitt ex. Fast så konstigt som han har betett sig den här resan så skulle det inte förvåna mig om han har glömt sitt. Han har varit virrig och ofokuserad och ändå på helspänn. Det kanske inte är så konstigt med tanke på allt som har skett. Nu börjar det här spåret bli riktigt hett. Jag visste att det var något skumt med den där grabben. Lasses huvud på silverfat. Jag är så jävla smart. Fallet är ju redan klart. Som jag
för min pangsuccé. Mördaren är oss snart i kapp. Tror han lurar mig, men ej ett skvatt. Mördaren är oss snart i kapp. Tror han lurar mig, men ej ett skvatt. Lasse, du din... Väska! Kan jag få den? Jag skulle behöva låna en grej. Nej, helst inte, nej. Men ge hit väskan bara, jag orkar inte förklara. Du börjar bli en allt mer suspekt filur. Men vi behöver en bok till fallet och du tog väl också med din kurslitteratur? Ja, men det går inte just nu. Men skärp dig, Lasse, vi har inga hemligheter sinsemellan, jag och du. Du, man, håll dig borta. Maja, hans alibi börjar att svaja. Du sa själv att han har betett sig märkligt på denna resa. Om vi låter honom fortsätta kommer snart våra led att bli ännu mer glesa. Vi har redan mist Bäck och nästan GV. Nu är jag övertygad om att det är Lasse som är vår mördare. Va? Jag lovar, det inte som det ser ut. Håll du din trut. Ja, ni andra får ursäkta att jag är så rak. Men jag ska nu lägga fram min sak. Precis hur allting har gått till. Efter explosionen passade Lasse på att mörda Bäck medan tåget stod still. Han låtsades bara vara tillfälligt dekapaciterad. I själva verket var hela aktionen planerad. GB låg och sov som en stock. Agata hade till ingens förvåning svimmat av chock. Jag och Maja och denna herre, vi var ute vid spåret. Ja, jag misstänker att de där två, de gömde sig i snåret. Bäck var nu själv i Lasses vrede. Och han grep tag i brandyxan i just detta skede. Med bara en enkel ljusstake till försvar så fanns det snart ingen levande polismästare kvar. Men än var han inte klar med sina illdåd bara för att Bäck hade dött. Hans nästa offer, GV, låg nu där och slumrade sött. Så varför slutförde han inte sin killing spree? Ja, för att du vaknade och gav ifrån dig ett skri. Det var något som inte fick ske, så Lasse gick över till plan B. På ett stökigt bord märks inte några extra droppar i någons glas. Det var så han förgiftade GV. Sen dess har vi haft ögonen på varandra. Så att giftet har han inte kunnat vaska. Se hur hårt han håller i sin väska. Där vi finns garanterat vår giftflaska. Men vad skulle Lasse kunna ha för motiv? Det skiter jag fullständigt i. Att han har flaskan i väskan på det sätt jag mitt liv. Stopp! Ni måste förstå! Som jag håller här finns inget intressant. Och även om du öppnar den förblir en likadant. Snälla du, du måste tro mig, här finns inget bekant. För det jag säger det är ju faktiskt sant. Nu står du där och ljuger, jag ser det på ditt face. Du är bara rädd för att jag nu har löst vårt case. När jag får fatt på väskan ska jag syna dina ord. För att stå bakom våra mord. Nej, du måste förstå. Det är inte så. Du måste förstå. Nej, du måste förstå. Låt dig få gå. Du måste förstå. För hela denna resa har jag varit rätt nervös. Jag fattar att du susar mig. Det gör mig inte till rättslös. Min väska, du tar till min väska. Och jag måste säga stopp. Så lyssna nu, det är mitt sista hopp. Jag sa nej, försök att förstå. Det är inte så. Du måste förstå. Nej, försök att förstå. Låt mig få gå. Du måste förstå. Ge mig väskan, fan. Ge mig den. Jag har ju giftet i väskan. Nu har du
snackat strunt ett tag. Du är en ny suspekt. Snälla du, lyssna nu, du talar i affekt. Om du ger mig väskan ska jag ge dig vad du tål. Och tro mig, jag räds inte för slags mål. Det här är ett rättssamhälle fungerar! Släpp väskan upp! GV! Nu ska vi se! GV? Var är väskflaskan? Vad fan är det här för någonting? Maja, min bitska lilla piranha. Just dina guldbruna ögon har jag förälskat mig i. Jag vill ha dig i mörkret hos mig. Okej, det räcker. Jag tycker om när du tar på mig. Nej. Okej. Ja, det där gick nog inte riktigt som man tänkt sig. Lilla gubben, du behöver inte vara generad. Det är okej att ha känslor. Vad är det ni håller på med, människor? Ja, jag håller på att ta fast vår mördare här. Men det verkar som att hans beteende kan förklaras av att han är kär. Din gamla pappskalle. Kom du på den hypotesen med din högra eller vänstra balle? Trodde du verkligen att denna lilla pojkvaske kunde spika upp bäck med en brandyxa? Nej, jag tycker du fokuserar lite väl mycket på innehållet i min byxa. Ja, att han skulle vara fingerfärdig nog att förgifta självaste GV. Exakt. Jag är ingen mördare. Men vem är det då som har gjort det? Vem mördade den stackars farbrorn? Han var ju den godhjärtade av oss som aldrig jobbade för glamour. Han var min mentor, och mer än så. Han ledde mig in på rätta vägar och höll mig i schack, om han vore kvar ändå. Han trodde på mig, trots mina små brister. Och därför har jag inte hjärtat att svika honom nu. Beck, jag ska göra rätt för mig och försöka vara mer som du. Fint, men jag tänker jag flikar in här innan din karaktärsutveckling börjar urarta. Måste tyvärr erkänna att några av dina slutsatser var rätt smarta. Men de pekar inte bara på mig. Utan även på Agata! Va? Tror du verkligen mordet begåtts av denna gamla skata? De försökte dessutom övertyga mig om att du var boven bakom det hela. Men jag inser nu att de bara har försökt att manipulera. Hela resan har de bara gått runt och försökt fjäska. Och nu är det dags att vi tittar i hennes väska. På henne, Gudvall. Nu drar ni förhastade slutsatser så att nog så här, det är mycket oförskämt att män i kvinnors väskor rotar. Inte i situationer som nu. Snälla du. Jag är inte snäll. Ha! Flaskan! Jävlar! Släpp mig! Lasse! Göra? Får jag påminna er om? App, inga sådana ansiktsuttryck nu. Om jag får be. Kassaskåpet står ju precis där.
som ni kan se. Ja, ser ingen skåp. Jaha, där. Ja, vänd dig om och knyt upp oss din skåp. Yes. Snabba ryck nu. Har du väskan? Ja. Stetoskop. Plasthandskar. Tystnad. Nej, grabbar. Det här går snett. Jag känner det på mig. Åh gud, kolla Stickans handsvett. Ja, men fan, Stickan. Polismästaren har ju redan kollat vippen. Det är dags att vi smiter nu och avslutar den här trippen. Helvete! Det är dags att vi gör oss av nu medan vi fortfarande kan. Men håll snavlan på dig. Är du mus eller man? Helvete. Harry! Ditt pantade fyllo! Ditt jävla supande blir vårt fördärv! Du måste ju vara ansiktet utåt för hela Sveriges intelligensreserv! Har du supit bort varenda hjärnkäll eller sprängde du bort dem i någon skallad jävla smäll? Nej, väl lugna dig nu, Sickan. Var inte sån. Shot Ingvar fucking Jönsson! Du! Ju du bättre, din imbecil! Du har ju infiltrationsförmågan av en död makrill! Ni försatt oss i denna soppa! Och en flopp som denna går väl inte ens att toppa! Okej, Stickan då! Gör din grej! Kom nu, Stickan, nu måste vi verkligen... Jag kittlar dödsskönt i kistan. Kolla, nu blir jag bra, ska ni se. Nu måste vi verkligen dra. Du har fått planen nu som du ville ha. Ja. Snälla. Sanne, Stickan. Jag är bra. Men Stickan då? Nej, vi finns ingenting vi kan göra just nu! Jag har en plan. Kom då. Jaha, en plan. Ja. Vad tur för oss att den här glasögonormen satte stopp för ditt flyktförsök. Du kom upp i ditt expressfart. Ja, dags att ge upp nu, Agata. Vi såg alla giftet och flykten gjorde det ännu mer uppenbart. Förklara dig nu, om du kan. Åh, herre min skapare! Det var så nära att jag hann undan. Allt slit. Blodspill. Det var förgäves. Jag förbannar dig! Vem du än är. Det är ditt vill att jag hamnade här. Jag vill inte höra ditt gnäll. Din polismördande satmara till lort. Det är bara du själv som ansvar för det du har gjort. Fina människor. Ni måste höra min vädjan. Det var inte så här det skulle sluta för lilla mig. Jag gjorde allt man bad mig göra för att bli fri. Men när stolpskotten började med sitt, sket det sig. Men hur menar du nu? Var det fler inblandade än du? Men självklart ligger jag inte bakom allt. Skulle en solstråle som jag utan vidare mörda någon iskallt? Jo, visserligen. Men ni måste tro mig. Den här gången hade jag helt enkelt inget val. Ut med språket! En dag
började komma märkliga brev. Avsändaren var anonym och jag lyckades aldrig lista ut vem det var som skrev. Breven innehöll information som ingen annan än jag borde känna till. Hotade min karriär genom att blotta mina mörkaste hemligheter som hen listat ut på något sätt. Jag förstod då att jag hade med geni att göra. För det är inte lätt. Mina spår är nämligen dolt väl, vad än jag gjort. Och i utbyte mot att jag tog några liv på detta tåg skulle hemligheterna bevaras och jag skulle erhålla ett slags frikort. Så jag lät utpressaren tro att jag var med på denna spel. Ja, men där hade henne alldeles fel. Vad menar du? Jo. En mordgåta, förstår ni, sitter aldrig fel. Det är just genom självupplevda historier som mina deckare blir som bäst. Mord för mord, del för del. Därför var jag aldrig rädd för utpressaren eller särskilt orolig för det antydda. Jag tänker mig snarare att det ger situationen lite extra krydda. Det skulle nämligen då bara vara för mig att ta reda på vem det är och mörda denne man. Men det är ju fruktansvärt. Och det låter dessutom bara som att du försöker frånsäga dig allt ansvar. Nu är det bäst för dig att du ger oss all information du har. Ja, i vanliga fall hade jag aldrig gett polisen bevismaterial. Men för att ta fast hjärnan bakom detta gör jag allt för att underlätta. Ja. Här har ni själva utpressningsbreven och instruktionerna till mordet. Jaha, så nu var det dags att lägga korten på bordet. Se så nu, Gunvald, var nu inte så mörk än. Jag ska in i fängelse hur som helst, men jag vill ha sällskap dit av den sanna skurken. Jag avlider. Satan jävla! Nej, gud! Ingen puls. Det var ju själva fan att hon också skulle dö! Men nu råder det ingen tvekan. Det var säkert det förbannade cyklopet. Hörru du! Res dig upp. Mamma! Måste jag vakna redan? Jag har ju redan plockat ut de hemliga papperna ur skåpet. Fan! Gunvald, jag betvivlar att han var inblandad på något vis. Nisse! Omringad av idioter. Där kom också en polis potatisgris. Ja, en väldans massa spring tycker jag. Vad har jag missat? Ja, det var banne mig på tiden, va? Fan vad du är slö. Agata har ju hunnit erkänna mord, avslöja en komplott och dessutom dö. Mördad hon med. Ja. Ihjälhuggen så vitt jag kan se. Det är du som är mördaren. Det mordiska hemliga geniet. Är GB. Va? Vilka anklagelser hörde du? Har du några bevis för det? Jag började bli misstänksam när du tog upp brandyxan. Fan, snackar du om? Jo, du vet. När du snackade om vad Gunvald har i byxan. När vi upptäckte vapnet så låg du och sov och borde därför inte veta någonting. Ja. Och dessutom så är handstilen i dina hemliga planer och Agatas brev en perfekt matchning. Ja, fast de bevisen räcker inte långt när allt kommer omkring. Hur kunde jag till exempel ha dödat henne utan vapen från ett annat rum? Ja, nu blev du allt stum. Vänta lite, jag har läst om det här. I boken om mordvapen. Och du är författaren!
I kapitlet om hemliga vapen så skriver du om hur man gömmer klingor i alldagliga föremål. Om du är hjärnan bakom det hela så har du säkert använt din expertis för att nå dina ändamål. Ja, du har säkert en slida med en klinga i käppen där. Att sen springa hastigt mellan två runder klarar du nog trots gikt och andra besvär om du bara vill. Lasse, visst är efter om jag har rätt. Nej! Nej du! Mig tar inte så lätt! Är det så här det slutar? Är det här min sista stund? Jag vill inte lämna er. Jag har mycket kvar att ge. Jag har samlat modet trots att rädslan tränger på. Ni ger mig ingen val och så består i allt på sig. Nu är du fast.
Ja, tack Benke, tack så mycket för hjälpen. Tar du hand om honom där borta? Ja, vi ses på bandyn. Hälsa frugan. Ja, hur går det här då? Ja, nej, jag vill bara säga det att bra jobbat där borta, ni två. Jag tror att det blir bra snutar av er en dag ändå. Tack. Ja, det blev ju inte riktigt som ni hade tänkt er, men ja, ni fick ju uppleva desto mer kan man säga. Ni har mycket att skriva om nu förstår jag, men vill ni fortsätta er intervju med Rånebys nya polismästare så har ni mitt nummer här om ni vill ringa mig. Tack. Ni där? Ah! Ja. Ni försöker väl inte fly? Nej då, konstapeln. Skulle aldrig komma på tanken. Nej, jag skojar bara. Det var ju inte ni som mördade, va? Men hur går det för grabben på marken? Han blir så där ibland. Är det så? Ja, det är inget mer med det. Okej. Okay. Så att du är bara... Vad händer med oss nu då? Ja, efter allt som har hänt så vet jag faktiskt inte riktigt vad jag ska göra med er. Så att jag tänker att jag vänder mig om i 5 minuter så att jag inte ser. Okej? Okay? Ja. Ja, jag vänder mig om. Jag ser inte. Fan, nu räcker det. Hugg i där! Alltid är det något besvär. Kappskalle. Nej. Nej. Du sa ju. Kappskalle. Varför springer du efter Ragnar? Det var någon som sa att det här var en känd liga. Amatörer skulle jag vilja säga. Dunda med dig, om ni inte vore för snorungar. Ja, Lasse Majas detektivbyrå är inte att underskatta. Just det, din fula, stiga gubbkratta. Men jag har en fråga kvar. Vad är det för hemlig information om Agata du har? Ja, som ni vet vad hon däckar författare va? Men jag märkte att hennes mordberättelse var alldeles för bra. De var alldeles för trovärdiga. Ingen känner ett mord i sinne som jag. Men giftet då? Hur visste du att du inte skulle dö? Ja, ända sedan jag var 12 har jag mikrodoserat arsenik i förebyggande syfte. Så i breven till Agata så var nyttjandet av korrekt gift något som jag ytterst tydligt lyfte. Ja. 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 Okej. Men jag förstår fortfarande inte riktigt. Vad var det som ledde dig till detta lömska? Var det verkligen bara skräcken för att själv hamna i glömska? Ska du skita i det? Hörru du. Men nu blir det skriverier om mig, ska ni se. Ja. Det kommer ha mycket tid nu när jag inte är fri. Kanske. Ja, kanske. Dags att börja fila på en bästsäljande självbiografi. Nej, men nu ska jag... Jag tycker att 5 minuter har gått, så att jag går och fångar våra sabotörer. De har ju trots allt begått brott. I alla fall tur med vädret. Ja, vi åkte ju tåg, Lasse. Oh. Sant, sant. Men det var fint av dig att upptäcka det där med svärdet. Äsch,
Det var ju du som ledde in oss på Agata. Du, vi måste prata. Det var inte meningen att du skulle få reda på mina känslor så här. Jag inser att det varken gynnar dig eller mig att gå runt och älta att jag är kär. Och vänskap är värd mer än så. Ja, vi får helt enkelt se hur det kommer gå. Det är inget vi behöver spika. Men vi kanske kan börja med en fika. Let's get it.
regissör och Beck, Anna Stenborg. Och vårt fantastiska husband Svenpons under ledning av Martin Hedgis. På ljud och ljus har vi Pedro Gomes och Henrik Insen. En stor applåd också till rekvisita-gruppen. Smink. Och Jonas Söderberg på film och foto. Sen ska vi tacka PR, bar, mat, grafik och alla andra eldsjälar som nu gjort denna show. Våra samarbetspartner, Folkuniversitetet, Kravstorventet, Uppsala kommun. Och ett stort tack till Östgötanation som möjliggjort detta. Och sist men inte minst, men hallå, det är vi! Fjärna! Ett stort tack till min manusförfattare, kollega och spexmästare Patrik Sjöstrand Jasper! Och tack till dig, morgonsfattare, spexmästare och kollega Erik Jessing! Yeah! Och tack till er som kommit idag! Otrolig publik! Nu kör vi slutklapp!